behöver en ny politik med en hållbar kristen etik som grund i vår demokrati i det samhälle vi lever i. Vi behöver mer solidaritet där varje människa blir sett, mer av social passion för den som förlorat sitt mod. Den 9 september i år ska vi bestämma var vi står, höger eller vänster eller vart, ska vi välja denna viktiga dag. Följ med oss in i framtiden, var en kristdemokrat. Vi är ett familjeparti med ambitionen att vinna nästa val. Vi lyssnar till barnens behov och till unga som hoppas och tror, till äldre som kämpat ett liv. Vi behöver KD-politik. Vi behöver en ny politik med en hållbar kristen etik som grund i vår demokrati i det samhälle vi lever i. I det samhälle vi lever i. I det samhälle vi lever i.